Tjenare allihop! Tack så mycket för betärlingare. Vi kommer att ha tre olika vinnare här. Ettan kommer få Tavares. Tvåan får autopatchen. Trean får vanliga autografen. Eller vanlig. Hardsign är den faktiskt, tror jag, va? En. Två. Paste. 1955. Stämmer bra. Då säger vi lycka till allihop. Bam! Du ligger fan med kvar i toppen här, Peter. Stort grattis Peter, Mikael och tack alla andra också.